Ja, idag är det torsdagen den 13 april och jag vill hälsa er allesammans hjärtligt välkomna till kvällens sändning i Vision Sverige. Det är en livesändning härifrån Göteborg igen och vi hoppas verkligen att ni ska få känna att det här blir en väldigt intressant, givande kväll och att det blir någonting som kommer att beröra dig på djupet av ditt hjärta. Vi har intressanta gäster med oss och ni kommer att få lyssna till dem i både tal och sång. Men jag kommer inte att presentera dem för er nu, utan det ska min kollega göra, Ann-Sofie. Hon ska göra det om en liten stund. Ni ska få lyssna till dem om en liten stund också, men jag tänkte först uppdatera er lite grann på det som vi håller på med. Den kampanj som är för att stärka Vision Sveriges ekonomi. Jag vill tala om för dig att du har också ikväll möjlighet att ge ditt bidrag till kanalen. Och är det så? Så blev det beslutat igår faktiskt att den som vill skicka in 1000 kronor eller har möjlighet och kan skicka in 1000 kronor för, på Plusgiro eller på Swish, så har du möjlighet att få vara med i en dragning där du kan få en gratis vistelse på konferensen i Kåfalla. Och det var Donald Bergagård, de som bestämde det här igår, Soran och vår tv-chef Gavdal. Så att du som nu vill vara med där, du och skänker dina 1000 kronor, du kan då skriva på meddelandet där att du vill vara med på Kåfalla. Men du har möjlighet att skänka samma summa eller mindre. 100 kronor, 200, 500, vad du kan, eller mera. Och har du skänkt 1000 kronor eller mer och inte vill vara med på Kåfalla, då behöver du inte skriva Kåfalla på meddelandet, utan då skriver du bara Vision Sverige eller bara låter det vara. Så alla bidrag är hjärtligt välkomna. Och det kommer att bli så här att jag kommer inte att göra den här uppdateringen väldigt ofta under kvällens lopp. Därför våra gäster ska få ett stort utrymme med det de har att förmedla. Och det tycker vi är så viktigt att det får bli en röd tråd. Och att vi får följa den heliga andes ledning. Så vi känner att det blir ett flöde i programmet. Men jag kommer göra det i slutet. Eller när det blir eventuellt en liten paus. Så ingen kommer att bli glömd. Jag kommer att uppdatera er allesammans. Jag kommer att säga stort tack till er som redan idag har skickat in. Det är några stycken som har skickat in nu på under dagen. Och till er vill jag rikta ett stort tack. Och det är Britt-Marie. Du har skickat in 1000 kronor. Som jag ser så har du inte skrivit något meddelande. Men jag har skrivit upp dig på en lapp här. Så att jag kommer lägga dig i den här vasen som vi har. Så nu har vi två lappar här för Kåfalla. Och alla som då skickar in 1000 kronor och skriver Kåfalla kommer att vara med här på en dragning i slutet av månaden. Och Kåfalla, det är en stor konferens som börjar 31 maj tror jag det var. Och håller på till 4 juni. Så du har möjlighet att få vara med gratis här. Och delta. Jag förstod att du också har instrument och vill vara med och spela och sjunga. Så fanns det möjligheter till det också, hörde jag. Så det här blir också en väldigt trevlig konferens där du också kan få väldigt mycket nyttig andlig mat. Så att vill du vara med så passa på och skicka in ditt bidrag. Sen vill jag också uppmana dig som är med och lyssnar att du kan skriva in ditt bönämne. På Facebook, det finns ju ett kommentarsfält där. Så vi kommer i slutet av programmet, sista timmen, eventuellt mer eller lite. Det beror på hur den här kvällen avlöper. Skriv in ditt bönämne där. Och vill du inte, jag känner väl så här, du behöver inte detaljerat skriva vad ditt bönämne är. För det är inte vi som behöver veta det, men det Herren ska ju veta. Vad det är du vill ha hjälp med och vad du vill ha draghjälp i. Så att inför honom kan du utgjuta ditt hjärta och tala om vad det gäller. Men för oss räcker det att du skriver in i kommentarsfältet där. Skicka igen så här bönehänder. Så vet vi att du vill ha draghjälp i förbön. Eller också skriv bara bed för mig. Eller bed.
för vi ser ju ditt namn. Och då lyfter vi upp det. För en del känner att jag vill inte skriva därför att det blir så offentligt. Och därför känner jag att du ska inte behöva skylta med vad ditt bönämne egentligen består i. Men Herren vet det. Jag behöver inte veta det, men jag kan vara med och dra i bönelinan för din skull. Känn nu att vi finns här för din skull och vi är beredda att stå till tjänst. Så att var inte sparsamma, utan ni som aldrig har skrivit förut, passa på att skriva. Vet ni, ni kan också göra så att ni kan ge oss respons på den här kvällen utifrån hur ni upplever kvällens budskap. Hur välsignade ni blir av det som förmedlas i sång och musik. Så vi är öppen för alla meddelanden. Så passa på att ta tillfället i akt och ge er till känna. Så med dessa ord vill jag nu önska er allesammans hjärtligt välkomna till kvällens sändning i Vision Sverige. Och nu kommer jag att lämna över sång och musik till våra gäster som Ann-Sofie sen kommer att presentera för er. Varsågoda. Hej allihopa. Då har vi bytt plats här så att jag har tagit över denna stolen en liten stund. Och jag heter ju Ann-Sofie Reinersson. Och vi har ju härliga gäster här ikväll. Och vi har ju fått höra en liten del. Varsågod. Det är Gerd Lindgren. Yes. Välkommen. Tack snälla. Och Dan Hector. Tack, tack. Också välkommen. Mm. Så roligt att ha er här. Ni är gifta. Ni är ett yes. par. Yes. Jättehärlig början med denna underbara sång. Det finns så många sköna människor. Så, så fantastiskt. Det var länge sedan man hörde den. Ja, jättegott. Känner er hjärtevälkomna. Tack snälla. Jättevälkomna. Gött. Men vilka är ni? Ja. Ska jag börja kanske? Ja, varsågod. Jajamän. Ja. Var ska jag titta? Alltså Gerd Lindgren. Och en del känner mig som Pettersson Evegård kanske. Och jag har utvandrat från Norrbotten. Där jag är född. För länge sedan. Och där föddes jag i en väldigt musikalisk och man kan säga andlig familj kan man säga. Så där har jag hela min bakgrund och varför jag är som jag är. Så, du uppväxt i en kristen familj? Jag uppväxt i en kristen familj. Uh-huh. Pappa var sångledare och så här. Den lilla kyrkan jag kommer ifrån. Ja, härligt. Underbart. Och Dan, var är du uppväxt? Västergötland. Skåne, två olika vänner, olika ställen. Ute på Röre, ute på Skärgård och Kumlan sväng och sen har det varit Göteborg. Ja. Nu är det Älvängen sen många år tillbaka. Ja. Där bor vi nu i Älvängen, jag gör det. Ja. En blandning verkligen, du var rest. Du har ju varit lite grann på olika platser under uppväxten. Ja. Var det så att din pappa var pastor? Han var pastor. Ja. Så du var också uppväxt i kristet hem? Ja. Mm. Där fick man lära sig spela. Mm. Ungdomen var spelare. Jag fick åka upp med Västkustbröderna och spela gitarr med Arne Gran och alla de här. Ja. Västkustmänniskorna. Sen ja, spelade min band Havets vinnare och hette vi till sist då. Ja. Spelade ganska mycket fram till 78. Sen jobbade jag som kantor och höll på med det. Och sen flyttade jag ut till Älvängen. Och sen har jag jobbat med annat också vid sidan om. Och ja. Hela tiden hållit på att spela. Spelade mycket gospel och ja. Gick musik i skolan och lite sånt där. Har du jobbat med annat jobb, alltså inte bara musik utan vad ska man säga vanligt elektriker. Jobb. Elektriker. Ja. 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 Mm. Så när jag höll på det här med musik så sa min syster, men ska inte du hålla på med som hantverkare ute? Och det blev faktiskt så att jag gjorde det. Ja. Och sen när jag då hände mycket saker när jag så hantverkarjobbet, det var min bas för att vittna med Jesus. Ja. Det hände mycket saker i mitt liv. Ja. Kanske inte hinner komma in så mycket närmare på det, men det vi kan ta det lite om vartannat. Mm. Men som sagt, jag tänker bägge två har växt upp i kristna hem då, med andra ord. Mm. Har du jobbat med annat än eller bara haft musiken hela livet? Nej, men jag har faktiskt alltid jobbat med musik. Först blev jag musiklärare.
Eller egentligen först blev jag evangelist. Mm. Och så sen blev jag musiklärare och sen blev jag kantor, alltså kyrkomusiker i 20-årsperiod. Ja. Så jag har alltid hållit på med musik. Ja. Härligt, underbart. Jag tänker på det här med frälsningen, frälsningsupplevelse. Alltså, ni har ju växt upp bägge två i troende hem och haft med sig det här liksom från början. Har ni någon speciell, har du någon speciell något år där du tog emot Jesus, speciellt så under uppväxten eller senare, eller hur var det för dig? Nej, men jag tror att jag var kring 11 år när jag beslöt mig liksom för att det är det här som är mitt liv. Det här är, jag älskar att gå på möten. Ja. Inte alla mina syskon gjorde det, men jag älskar att gå på möten. Och bönemöten älskar jag att gå på. För jag älskade den här speciella atmosfären. Och den fångar mig som barn. Så jag tänkte bara, det här är på riktigt. Det här vill jag satsa på liksom. Så att när jag var 11 år tror jag var, då döpte jag mig i den lilla pingstkyrkan som jag kommer ifrån. Ah. Ja, och då kände jag att det här är på riktigt. Då. Det här, jag visste redan då att jag skulle bli evangelist i någon form. Mm. För att jag ville använda musiken. Du kände kallelsen där liksom tidigt? Jag kände ju ganska tidigt att jag hade fått den här musikgåvan från Gud. För den var lite sådär... Ja, det var en jättepresent liksom. Jag föddes med absolut gehör. Vilket var ganska ovanligt. Och jag förstod det. Jag kunde reproducera musik så enkelt. Mm. Men jag har aldrig känt att den är för min egen skull eller förhäva mig själv. Utan jag har alltid förstått att det är en gåva. Mm. Så. Ja, så härligt. Och jag tänker för dig, du var ju också. Men vad, har du liksom också den här i unga åren, mötte du Jesus eller har du liksom på ett annat sätt? Det var ju mer så här liksom. Ja, 7 år kom jag ihåg, då blev jag frälst. Ja. Och sen när vi bodde ute på Rödö, döpte jag mig när jag var 14. Så de på övården sa, ska du då döpa dig i Sion, sa de. Mina kompisar hade sån dialekter. Ja. Så då, men sen har jag hela tiden hållit på och spelat i kyrkan och spelat, vuxit upp, gifte mig med familj och spelat och spelat. Men min tro på något sätt, jag fick ett gudsmöte 2012. Det var egentligen då jag mötte Jesus. Och ändå har jag ju förstått att Gud har varit med mig hela tiden. Mm. Men det var då liksom jag började gå med Jesus. Mm. Då valde jag det på något sätt. Mm. Man kan faktiskt göra det. Ja, då hade det gått några år, tänker jag. Nästan hela mitt liv. Jag var 55 år när jag mötte Jesus. Det var det nu blev. Någonting sånt. Ja, och ändå varit med. Och ändå varit med. Jag har sett, jag har hållit uppe masken och sett, stått och spelat i kyrkan och i alla år och sådär. Men då när jag fick ett gudsmöte, då fick det här med sättet att spela. Det blev en helt annan innebörd. Mm. Mm. Då kände jag, nu använder jag mina fingrar, mina händer. Och så spelar jag för människor ska bli berörda när jag spelar. Har jag bestämt. Mm. Det är en lång story det. Det var första hon bad över när vi träffades. Och hon visste ingenting om det, att jag tänkte så. Så det var väldigt märkligt. Fantastiskt. Hur länge har ni varit gifta? 2020 sommar var det nu. Mm. Mitt i pandemin. Ja, mitt i pandemin. Ja. Som gifte oss. Ja. Vi träffades 2019. Ja, jättehärligt. Men verkligen. Jag var lite sådär extremt frimodig skulle jag nog vilja säga. Men första gången jag träffade en kristen musiker som... Jag kände liksom Gud sa till mig, du ska välsigna hans händer. Mm. Och det är första gången vi träffas liksom. Jag bara, får jag be för dina händer? För jag tror att Gud vill välsigna dem. Och att du ska få spela på ett sätt som är liksom mer sådär, ännu mer himmelsk. Jag förstod ju att han hade med Gud att göra. Så det var inte det. Men jag tänkte, det finns en extraordinary liksom dimension. Mm. Där Gud kommer in och nästan förmerar det vi nästan inte ens kan. Precis. Få toner som man nästan inte ens har spelat förut. Så jag kände, den här killen, han ska få den där hälsningen från Gud. Och det var det första jag sa till dig. Mm. Det var läckert. Och det var som Gerd då. Vi skulle sätta hemma hos henne. Och nu ska vi spela lite låsång. Satt och spela med din flygel. Lyfte händer. Nu ska vi spela låsång. Jag hade ju inte känt till den här Gerd Pettersson som hette då. Du hade inte det? Jag visste väl vem det var. Det var någon ljus donna som var på att spela låsång. Men egentligen så. Men när hon spelade låsång i det där hemma hos henne. Ja. Då grät jag resten av den dagen. Mm. Och då talade Gud om vad och vem och hur. Vem Gerd egentligen var.
Ja. Och det var nästan det finaste jag fick reda på Gerd. Ja. Sen hade jag redan, jag var ju redan förälskad. Då är man ju såld. Ja, då är man det kört. Men då talar de om det och liksom, det var nästan det starkaste. Jag tycker det var så fint. Du hade ju bett Gud om att få träffa en kvinna som älskar Jesus. Ja, visst. Ja, och det har du ju verkligen fått. Det var som jag gjorde sen. Man kan göra en beställningslapp. Klick. Ja. Hon älskar Jesus och blir allting bra. Men Gud, han gjorde fel. Han tog en fel blankett. Alla kryssar var ikryssade när han beställde vem jag skulle träffa. Och så blev det. Mm. Ja, det är så ljuvligt. Som välsignelse, verkligen. Mm. Ja. Ja, vi ska få höra väldigt mycket av er ikväll. Och så är det. Mm. Ja. Men ni bor ganska nära här, tycker jag, i Älvängen. Yes. Så det var väldigt roligt när vi först började prata det. Och jag har ju hört på dig mycket när jag var liten och när jag var ung. Och dina sånger betydde väldigt, väldigt mycket för mig under uppväxten och så. Så att det var väldigt stort att få prata med dig och höra rösten på dig. Och verkligen det här som du har förmedlat, det är verkligen wow. Man kände det i rösten, att det är den här glädjen, det här är äkta. Det är verkligen, det är så gott att se det här. Väldigt, väldigt roligt. Gott att vara här. Väldigt roligt. Vad roligt att höra. Ja. Det är roligt att höra många människor vi möter folk runt om i landet. Mm. Det händer jätteofta. Dina sånger, precis det du säger här, har betytt jättemycket för mig. Framförallt det andliga. Alltså det har varit, det har liksom lovsången här, liksom tyngden, det har varit jätteviktigt. Mm. Jo, men precis. Det var jättefina inspelningar också, men det var inte det. Det var det som har betytt mest för människor. Ja. Så det är roligt. Den under mina vingar, den berörde mig väldigt, väldigt mycket. Jag vet inte vilket år det var, men det var några år sedan som den kom ut, va? Mm. Precis, och den var väldigt så här, lite var lite inte mollton, men den var den framsprung ur en längtan att få göra musiken som ett redskap för Guds helande för människor. Mm. Så många sånger var ju valda utifrån det där, han är den Gud som helar dig och han är trofast mot mig, att liksom Gud är med även i det mörka och svåra. Mm. Så den hade en väldigt tydlig, vad ska jag säga, uppgift som jag kände när jag gjorde den. Mm, Vad roligt att du tog upp den. Mm. Den är jättefin, verkligen. Mm. Du har skrivit hela livet egentligen då, sånger och fortsätter och det kommer. Hur kommer sångerna till dig? Så här tänker jag. Jag stöter ju ofta på sånger när jag har rest liksom, och så har jag känt att den där sången berörde mig. Då ska jag ta och samla ihop alla de sångerna som berör mig. Och så ska jag spela in dem så fler får höra dem. Och beröra människor. För allting i min värld, det handlar alltså om att beröra. Ja. Inte att glänsa eller styla eller på något sätt framhäva. Liksom. För den divisionen tycker inte jag att jag tävlar i. Liksom. Utan jag har en kallelse. Och det är att förmedla någonting och att beröra. Så jag har egentligen inte skrivit så mycket sånger. Men jag har samlat sånger. Uh-huh. Så jag ser mig mer som en sångsamlare. Och en, förmedlar så förmedlar jag ut dem. Så jag hittar mycket i Norge bland annat. Många bra sånger därifrån. Ja, ljuvligt alltså. Det är så ljuvligt. Mm. Men du har inte skrivit och så, utan du har också förmedlat. Gjort några låtar faktiskt. Men inte så mycket låtar jag inte gjort. Nej. Jag har spelat andliga covers. Spelat alla gospellåtar, Andy Crouch, från till Israel Newton och allt vad det är. Ditt huvudinstrument, är det? Klaviaturer egentligen. Alltså det som jag gillar är att spela orgel. Så när jag träffar Gerd, att få spela med någon som är så... våran kombo på något sätt, det bara passar ihop. Mm. Mitt sätt att spela orgel och ditt sätt att spela piano, det är bara så här. Mm. Men egentligen, jag har spelat sax mycket, så det kunde ju komma för att höra mig spela sax ikväll också. Ja, det blir så fint, så fint. Måste vara härligt att få tjäna Gud tillsammans så här, som ni får göra. Det är det vi lever för. Ja. Just att ha det hemma och åka ut liksom så här, det är ju underbart. Ja. Verkligen. Ja. Jätteroligt att ha er här, verkligen. Vi ska få lyssna under egentligen... En bra stund på kvällen nu så ska ni få spela och även vittna. Det kommer att komma vittnesbörd emellan sångerna som, som du kommer att dela. Så stanna kvar så ska ni få höra något helt fantastiskt ikväll. Så medan ni gör ordning er så ska vi få höra en promo till här. Så
Så varsågoda, håll till godo och ta emot bara vad Gud vill ge er. Så var välsignade. Vad trevligt och underbart att få vara här en hel kväll och få sjunga och spela och vittna. Det är nog nästan det bästa vi vet. Jag tänker på den här sången som vi precis hörde, Crying in the Chapel. Och så tänkte jag på det här hur jag själv har alltid älskat att gå i kyrkan och vara i kyrkan och höra på musiken i kyrkan. Och ja, den fångade mig. Jag vet inte, det kanske inte är så för dig. Men för många människor är det ju faktiskt så här att när det krisar i livet så går man till någon kyrka och tänder ett ljus. Och så suckar man en bön till den där Gud som man nästan någonstans bara hoppas att han finns och att han hör. Och ibland har jag tänkt på det här också, hur man ger ut pengar och man går på kurser för att få den där friden. Och man kan betala nästan vad som helst för att få frid och för att få det här inre lugnet. Det står så här, säg, finns det några törstiga? Kom då och drick, även om ni inte har några pengar. Kom och välj ut vad ni vill ha. För här finns både mjölk och vin. Och allt är gratis. Jag läser från Bibeln nu. Men varför lägger ni ut en massa pengar på sånt som inte ger någon näring? Och som inte är nyttigt? Lyssna nu så ska du ska få höra. Jag ska berätta var ni kan få tag på det som verkligen är gott och nyttigt. Det finns så många sätt att berätta. Och jag har en jättehärlig lilla syster som ibland brukar skriva låtar. Och en gång satt hon och chattade på ett forum för, ja, det var väl, hon sökte någon livskamrat. Men det var bara det att den där livskamraten som satt där på andra änden, han var inte så där jätteintresserad. Är du kristen? Ja, chattade hon tillbaka. Ja, det var ju liksom en missräkning. Ja, de fortsatte att chatta ett tag. Syrran tänkte, jag får nog avsluta det ganska kvickt. För att hon ville ju också ha en frälst livskamrat. Men vilket fall som helst, så efter ett tag så kröp det ju då fram att ja, nu tror jag ju ändå lite liksom. Men kanske det finns någon där uppe liksom som men att han skulle ha tid med mig eller se mig liksom. Han finns där uppe bland stjärnorna någonstans. Aha. Ja, de avslutade i alla fall det samtalet. Men de där tankarna dröjde kvar i min syster och tänkte, det där kanske kan bli en ganska bra sång som handlar om det här att den Gud som finns där uppe har också tid att tänka just på mig. Så tänkte hon sig, jag ska göra en sån där sång som är lite dansbandsvänlig. Så den här kan man kanske sjunga för folk som gillar dansband. Så nu blir det lite roligt här, tänker jag. Att du finns någonstans. Tre. Det här, när kallelsen, livskallelsen drabbade mig. Den var ganska omedelbar, som ni hörde här från början. Redan när jag var liten, jag ska bli evangelist. Och det spelade liksom ingen roll liksom, att jag hade kunnat bli musikdirektör eller vad som helst. Jag bara kände att det här, när Gud har satt sin hand på mig, då är det det som gäller. Och jag ska sjunga en alldeles oerhört stark sång för mig själv. My soul's desire is to serve you. To be used by you. Och jag är ganska säker på att du sitter och lyssnar på det här. Och du kanske känner igen dig. Du har fått den här kallelsen en gång. Att få vara på något sätt, på ditt sätt, ett Herrens vittne i någon form. Och bara känn liksom hur den här sången tar tag i dig. Och du kanske känner att du har glidit bort ifrån det på något sätt. Men känn bara liksom hur Guds kärlek drabbar dig när du lyssnar på den här sången.
Lord, when you place your hand upon me. Att drömma om en bättre värld helt enkelt. För inte så jättelänge sedan så kändes det i alla fall så här att det kan vara läge nu för att flytta till en bättre värld, jag ska förklara. Jag befinner mig alltså på akuten i Kungälv med något besynnerligt hjärtfel. Och när man kopplar upp mig på alla de där som registrerade så insåg man ju ganska snart att det var hjärtflimmer. Och jag minns att jag tittade på mig själv och jag sa, är det dags nu för den där himlafärden? Jag har varit så nära det så många gånger så jag var lite bekant med den känslan. Så jag låg där efter 12 timmar så fick jag flyttas på en övervakning och jag fick se det här hjärtat börja slå rätt så okej efter ganska lång tid. Och men jag minns när läkaren kom in och så sa jag så här, att du kanske tänker att jag skulle vara rädd nu eller så här, men det är jag inte. Och så fick jag ge ett litet, bara en hint om att jag vet vart jag ska gå. Och det kan vara så här för dig när du väntar på något provsvar på någonting eller du bara känner att det är någonting som är det är fel i din kropp. Så kan du bara känna så här att det finns faktiskt, står det i Bibeln, en frid som övergår allt förstånd. Ditt förstånd säger så här, du ska oroa dig, det här kan vara farligt. Men så finns det en frid som övergår allt det. Och den friden vill jag sjunga om i nästa sång. För det är så här att när man äger Jesus i sitt hjärta på riktigt, så är det en bergfast grund. Den grunden håller oavsett vad som händer i livet. Det håller när du ligger där och är uppkopplad och kanske hjärtat inte vill lugna sig som det gjorde i mitt fall. Men friden, den ger Jesus dig i det ögonblick du ber om. En frid som övergår allt förstånd. Vad gott att veta att det är så det är. Hörrni, under min tid som sångerska och allt möjligt har jag fått en del förfrågningar att komma på ställen där man vanligtvis kanske inte sjunger om Jesus. Och det var på ett sånt där ställe jag skulle på. Det var någon sån här äldre samling. Jag tänkte, de brukar ju vara ganska beskedliga så där och kanske lite gudfruktiga till och med. Men när jag kom dit så förstod jag att det här var inget gudfruktigt gäng, för spriten flödade och ganska grova skämt var det. Jag tänkte bara, hjälp, vad gör jag här, en halleluja tjej liksom? Hur ska jag överhuvudtaget få lugn och ro att de ska få lyssna på det jag tänker berätta eller säga? Så jag kände mig lite främmande och lite udda och lite så här obekväm faktiskt. Så bad jag en sån där snabb, bra bön till Gud. Hjälp mig att hitta en sång som liksom fångar dem och som gör att de kanske ändå lyssnar till på den där halleluja-tjejen. Och så kom jag just på den här sången som Leonard Cohen hade gjort som heter Halleluja. Så tänkte jag, om det här funkar nu som jag tror så kanske de till och med kan sjunga med lite. Ja, som du redan har förstått så finns det inget liv som är skonat. Liksom som man har liksom medvind, nedförsbacke och solsken hela livet. Nej, livet kan bjuda på ganska mycket. Så även om man har bestämt sig för att jag tror på det här med att Jesus är med mig alla dagar. Och jag har bestämt mig för att jag vill sjunga hans sång så länge jag trampar på den här jorden. Så finns det saker i ditt liv som kan göra så ont så att det blir som jag sjöng i den här sången. Det blir nästan ett sprucket halleluja. Och av alla saker som jag har varit med om så är nog det här den mest spruckna tiden
i mitt liv som jag ska berätta om nu. På ett sätt så var det en framgångsrik tid där jag själv fick resa runt. Jag fick ha lovsångskonferenser. Jag fick vara med på alla stora konferenser runt hela Norden. Jag fick åka över hela jorden faktiskt och sjunga min sång. Men någonstans där inne i mitt hjärta så hade jag bar på en ofattbar sorg. Och den sorgen, det var mitt barn som av någon outgrundlig anledning hade lämnat allt vad kristen tro heter. Och det må ju då vara. Men det var inte nog där. Utan han kom hem från Amerika efter att ha varit där ett år och var fullfjädrad narkoman. Och i mitt frikyrkohjärta så fanns det nästan inte. Det fanns inte någonting som hette narkotika. Det fanns någonstans där ute, liksom bland uteliggarna. Liksom. Där fanns det både sprit och annat som fördärvade människor. Men att min egen son skulle bli en missbrukare, det kändes väldigt långt borta och totalt främmande. Men den verkligheten fick jag leva i under 11 långa år. Där böner bads för min Andreas över faktiskt hela landet. Jag gjorde det ganska offentligt, så ni måste be för min son. Han är mycket illa ute. Många av hans kompisar har dött i överdoser. Och själv är han i uruset skick. Och så kom den dagen. Jag vet att du liksom jag som lyssnar, man gillar liksom stories med lyckliga slut. Happy endings. Och det här, den här storyn och det här vittnesbördet har ett väldigt lyckligt slut. Det kom så den dagen när jag sa till Andreas så här: läs den här boken. Han kom för att befria de fångna. Det var en ruggig bok som handlade liksom om missbruk och satanism och allting. Och hur en hade blivit befriad och berättade om det i den här boken. Och så efter några veckor så ringer han och säger: mamma, morsan, sa han, den här boken du gav mig. Jag läste inte den på en gång, men efter ett tag så satt jag med och läste den. Och jag började skaka i hela kroppen. För det var precis som att läsa om sig själv. Så när jag hade läst den där boken, då slog jag ihop den. Och så sa jag till Gud: nu Gud kommer jag. Nu är det slut syndat. Och vet du, undret att få se min son förvandlad och att komma tillbaka, det kommer jag aldrig att glömma så länge jag lever. Jag vittnar frimodigt om det. Jag gör det därför att jag vill att du som lyssnar, om du känner att du är kanske på väg bort från Gud, på mycket dåliga, på en ond väg, på en olycksväg, lyssna till hur det faktiskt går att bryta ditt öde och få komma hem igen till den trygga faders famnen. Och så här var det ju när Andreas kom och vi började prata om det här, det han hade upplevt. Så sa han: morsan, jag skulle väldigt gärna vilja att du lär mig alla dina sånger. För det hörde ju till saken att under den här hemska tiden som han hade varit i sitt missbruk, så hade jag gjort flera skivor och spridit många av mina sånger. Och jag vill lära mig alla dina sånger. Och då sa jag: det finns en sång som jag tycker nästan du ska lära dig, som en god vän till mig som heter Roland Utbult har skrivit, som heter Min själ är fri. För den skulle nästan kunna handla om dig. För det är precis så här när jag ser på dig, så här satt vi där och sjöng alla mina sånger och även den här som jag ska sjunga för er nu, Min själ är fri. Och om du bara visste, du som lyssnar, hur det står en faders famn och bara längtar efter dig. Vi gick alla vilse som får. Var och en av oss ville vandra sin egen väg. Men så står Herren och säger: jag lät all missgärning drabba mig, säger Jesus. I den barndomens kapell där jag växte upp
och älskade sången och musiken, så fanns det i den sångbok som var ifrån det samfundet, Segertoner, så fanns det en sång som jag redan tidigt lärde mig att jag älskade den. Och ni vet, på den tiden så hade man ju någonting som kallades för inbjudningsstunder i mötet, där man liksom, man sjöng de här inbjudningssångerna, och så sen så gav man tillfälle för människor att lämna sitt liv till Jesus. Och jag tänker, det kanske vi inte har så hemskt mycket idag, offentligt alltså. Men vi har plockat upp en fantastisk sång som heter Ljuvligt och kärleksfullt Jesus hörs kalla. Och jag älskar den här melodin och stämningen i den här sången. Och jag vet inte, kanske är helt enkelt så att du sitter och lyssnar och känner, du kände igen dig i den förra sången, att du är liksom på flykt, astad på en olycksväg. Och i så fall så fortsätter vi bara att sjunga, kom hem. Du som är sargad, kom hem. Ja, det här med att växa upp i en kyrka med allt vad det är, med liksom starka upplevelser. Och jag ska återvända en gång till min barndomskapell. Och där fanns det ganska många såna här äldre vise män. Vi kallar dem för äldstebröder. Det som var speciellt för dem, att jag kände redan som barn att de där har nog med Gud att göra. Och en av de absolut äldsta, han kom en gång till kyrkan och så sa han under stor gripenhet till församlingen, jag har haft en dröm. Och det är ju för sig inte så konstigt, det står ju i Bibeln att gamla män ska ha drömmar, men den här drömmen lämnar mig inte, för Gud har visat mig att vi står liksom inför någonting där Gud vill säga, jag har så mycket mer. Jag vill föra dig ut på nya vatten där du aldrig har varit förut. Och han bara mäter upp mer och mer för oss. Och för att göra en lång historia lite kort, så blev det så här att församlingen tog emot det som en hälsning från Gud. Och i den här samlingen så sitter en ung flicka som tänker, men oj, det där måste bli en bra låt, en bra sång om den där dubbla strömmen och hur Gud ska föra ut oss. Så den fick en dubbel effekt, den där sången. Dels då när han delade, också genom den sången som blev till på grund av den här drömmen. Och den sången, när jag hörde den så tänkte jag, oj, vi brukar ju säga att det finns profetiska sånger. Och den här känner jag är laddad med så mycket av himmelsk tilltal. Och nu är det kanske till dig som redan känner Jesus som den här sången är till. Jag för dig ut på nya vatten där du aldrig varit förut. Lita på mig och vila i mig, ska du få se hur jag för dig ut. Nu ska du få höra en sång ifrån Norrbottens inland, ifrån Vidsel, där jag kommer ifrån. Vila i mig och se hur jag för dig ut. För oss som par, som ganska nygifta, jag tror vi hade varit gift ett halvår bara, så kom det en dag när saker blev väldigt, väldigt satt på sin spets liksom. Det kom ett besked om att allting stod inte rätt till med Dannes hälsa. Och det var en ganska obehaglig och chockerande nyhet. Kom ihåg, vi var rätt så nygifta ett halvår ungefär. Det var lite otippat. Och jag ska sjunga en sång som heter There will be mountains that I will have to climb. There will be battles that I will have to fight. Och vi var verkligen tvungna att fightas med den där cancern.
Och nu ska du få följa med oss den dagen när vi sitter hos läkaren. Och de ser rätt så allvarliga ut, både han och sköterskan. Och vi med såklart. Och så minns jag när de gav oss de där broschyrerna om vad vi skulle kanske kunna vänta oss. Och Danne... Det var inte roligt alls. Skulle kunna vara då. Fast jag läste dem. Du läste dem ändå, ja. Det blev väldigt så här tungt i hemmet. Vi försökte fejsa det där liksom att Danne hade en allvarlig, en aggressiv form av cancer. Men så var det som när det där tunga, hemska hade varit ett tag, så fick vi nästan båda samtidigt den här idén om att de där orden som står i den där broschyren. Det är ord. Ja, precis. Ja. De där orden som står där, de är skrivna av människor. De har en prognos. Men så tänkte vi båda, men vi känner ju Gud. Vi känner ju Jesus båda två. Jag vet, jag öppnade mobilen och tog fram bibelappen. Bibeln kontra den här hemska broschyren. Nu ber vi för det. Och så la vi de där bibelappen och broschyren. Så la vi dem bredvid varann och någonting hände i atmosfären, jag lovar. Det blev liksom som att de där tunga orden fick böja sig för någonting som var mycket större och starkare. Och det var Guds ord. Och det fyllde hela vårt sinne med hopp och tro igen. Och därför så ska vi sjunga den här sången. Vi kommer inte att ge upp. Vi har kommit alldeles för långt. Vi har varit med om alldeles för mycket för att ge upp. Liksom. Det finns inte på kartan. Och den här sången vill till både dig och mig, Danne, och till alla som lyssnar bara ingjuta. Det är inte kört. Det är inte kört. Du ge inte upp. Bara aldrig att han överger. Aldrig att han lämnar dig. På slutet av 70-talet, ni hör ju, det är länge sedan, så kom det en våg av en ny form av gudstjänstmusik som vi kallade för lovsång. Och jag minns just i det ögonblicket när den började närma sig den värld som jag var i då, så tänkte jag för mig själv, oj. Vad enkel den verkar. Liksom. Det var inga plus minus sjuor och det var inga jazztoner där. Utan det var ganska enkelt. Det var tre stycken ackord ibland. Och ibland så satt ungdomarna på mötena, efter mötena. Och så satt de med sina gitarrer och sjöng. Gerd, vi gillar de här bättre än de där sega tonerna. Som de kallade våran sångbok. Och jag var lite så här, så tänkte jag. För jag förstod inte riktigt vad lovsång var. Men jag ska vara ärlig. Men det tog en liten stund för mig att förstå själva innebörden och kraften och liksom vad det var det här med lovsång. Och jag liksom böjde mig ödmjukt och sa till min herre att jag hoppar på det här tåget. Jag hoppar på det här tåget med lovsång och jag ska göra det av innerlig glädje och kärlek till dig. Jag börjar förstå att allting handlar inte om att tjäna dig, Herre, med min sång och musik. Jag förstår att min lovsång ska också vända sig upp till dig och ge dig glädje. Och egentligen, det står i Bibeln att honom ska du tillbe och honom ska du tjäna. Och det är där allting börjar, tillbedjan, att älska Herren. Och sen kan man tjäna honom. Och en av mina absoluta idoler, om man nu får ha det i den här världen, men det var en amerikan som heter Don Moen. Och vi ska sjunga en av hans vackra lovsånger som heter Here We Are, Lifting Our Hands to You. Det var en hel del som var nytt, det här med att lyfta händer till Gud, att sjunga sånger så här innerligt. Man var så van att sjunga sånger som hade adressat till folk. Att vända sig upp till Gud så här. Ibland kan det komma tillfällen i livet när man känner sig verkligen dömd. Faktiskt både av Gud och människor.
Och det är så gott när det kommer en tid, när upprättelsens tid kommer. När man känner att allt det där som jag kände av fördömelse, både från Gud och för människor, från människor, när det liksom det avslöjas som en lögn. För att det, sanningen är den att du är så älskad av Gud. Du kan inte ens fly ifrån hans kärlek. Den kommer att vara över dig hela livet. Så länge du vandrar här. Och sen in i evigheten. Jag skulle vilja sjunga en sång som är så mycket tro och hopp som det bara går. Du kanske känner det precis som den här sången säger, att sommaren är förbi liksom. Det är slut. Så kommer den här fantastiska sången som Per-Erik Hallin har gjort så bra. Summer is not over. You will see a bright new sky. Summer is not over. You're the apple of my eye. Sitt bara och så känner du bara hur Guds ande tar tag i någonting väldigt djupt i dig. Det där sårade, där du kände liksom verkligen att du kanske gjorde bort det. Det är fler än du som har gjort det, jag lovar. Du kanske gjorde bort dig både inför Gud och inför människor. Men här sitter en och berättar att det behöver inte vara liksom slutet. Det kommer en tid här av upprättelse. Och jag skulle faktiskt vilja göra så här. Jag tar en kort bön för dig, du som kände igen dig. En bön för dig att du verkligen ska på allvar förstå det här, att du är inte för evigt förkastad. Du kanske umgås med ett självhat som är det grymt, det förgör dig inifrån och ut. Så kommer det ord av tröst, ord av läkedom i form av kanske en sång här nu. Vi ber. Herre, jag ber för den som just nu sitter och känner är fångad i självhat, fångad i ett enda stort varför. I blew it, jag förstörde det. Herre, jag ber att du ska komma med en varm vind av din kärlek och med hopp och tro om att du verkligen vill på allvar upprätta, och du är den som gör allting nytt. Se, jag gör allting nytt. Det finns någonting väldigt vackert i att ha förebilder. Och du har säkert förebilder. Och det har jag med. En stark förebild för mig, det är faktiskt min egen pappa. Som han valde ett liv där han levde väldigt nära människor. Och jag ska ge dig ett litet exempel uppifrån den lilla byn i Norrbotten där jag kommer ifrån. Min pappa, han hade en mack, förstår du, en BP-mack. Han var så stolt över den. Och i den så hade han även en stor bilhall då, som med såna här smörjgropar och allt vad det hette. Och det dröjde inte länge när vi hade öppnat den där macken, så började byns så kallade raggare hitta vägen dit. En del de ville få jobb hos pappa, och en del de ville utnyttja liksom den här smörjgropen och meka med sina bilar och så här. Och pappa, han har ju det där stora, stora varma hjärtat, och han tog sig an de här raggarna, och en del de tittade väl lite snett på dem och tänkte, undra hur ärliga de där är egentligen. Och mamma sa någon gång lite bekymrat, hörru du, jag är inte så säker på att dagskassan stämmer alltid sen de där grabbarna börjar komma. Men pappan, jo men, han hade den där fantastiska förmågan att liksom, han höll människor nära och han älskade alla. Och alla kände sig älskade av honom. Och det har jag fått hört så mycket efter det han har fått flytta hem till Herren. Hur de kommer fram till mig och säger, en Åke, han var snäll han. Och jag brukar tänka på vad gött det är att ha den här känslan av att jag vill leva nära människor. Inte så här på avstånd, utan nära människor. Det finns en jättefin sång som vi tänker få exemplifiera det här som jag just berättat. Att leva nära människor. Var inte rädd för dem. Det finns så mycket gott i alla människor. Och det här är också en sån där sång som blir lite bluesig. Eller vad tror du, Dan?
Sådär, ja. Då har vi faktiskt kommit fram till våran sista sång. Och den heter A Quiet Place. En stilla plats. Som är långt ifrån den värld som du och jag lever i. Som är pressad, stressad, rätt så ofta. Det är viktigt faktiskt att vi tar den här stilla stunden och tankar in från himlen den frid som övergår allt förstånd. För det är så här att i himlen, det finns det bara frid. I himlen är allting fullkomligt. Det finns fullkomlig skönhet, fullkomlig harmoni och fullkomlig frid. Och de gånger när vi lyckas, du och jag, och slow down a little bit. Och så bara pejlar in den himmelska verkligheten. Så vet vi att den är lika verklig som den här jorden. Den här sången har betytt väldigt mycket för oss. Och för Danne speciellt, vet jag. Den har tröstat dig när du hade det mycket jobbigt en gång. När det var på den här låten. Det var Take Six som hade gjort en inspelning på den då. A Quiet Place. Och jag satt och lyssnade på den. Det var sån tröst i den. Och nu ger vi den här trösten till dig. Precis. Det är vår längtan att du ska känna någonting av den här ljuvligheten. Av friden som finns vid Guds hjärta. Tack underbara vänner för det här. Det har varit en helt ljuvlig kväll. Och jag hoppas att du som har varit med nu har kunnat känna, jag skulle önska att du vore här nu. Det är en sån ljuvlig atmosfär. Man bara känner Guds närvaro. Hur fantastiskt det är att få leva i det, vara i detta. Och att i det här tiden nu få gå in i förbönstjänsten och ha våra vänner med. Att spela och sjunga även under den tiden. Gerd och Dan, ett stort tack så här långt. Det här har varit väldigt välsignat, det ni har delat med oss. Men innan vi går in i förbönstjänsten nu så vill jag uppdatera er på de gåvor som har kommit in. Och vet du, jag tror att du som nu har skickat in, du känner dig så välsignad. Jag märker det, för jag har ju, som ni ser, mobilen här. Där jag får in swishen. Och då ser jag att ni har varit med och delat gåvor med oss. Och den första som jag nämnde förut, det var du, Britt-Marie, som du hade skickat in 1 000 kronor. Du hade inte skrivit på talongen eller på meddelande om du ville till K-falla eller inte. Jag la den här i. Och just nu så är det 2 stycken lappar i den vasen. Men om det skulle vara så vi ringer upp och i så fall och frågar om du vill eller inte. Om det skulle vara du som dras. Men vi får se vad som händer. Det är tydligt i gåvorna att det är kanalen ni vill välsigna. Ni skickar in bidrag för att vara med och bygga på Nehemjas mur. Och vi är så tacksamma för detta. Så att nu gör vi det resten av kvällen. Du som vill skicka en gåva för att vara med och bygga på muren. Spelar ingen roll vilken summa det är. Du är så välkommen. Och jag vill säga till er som redan har skickat in då. Ing-Marie, tack för dina 500. Anna, tack för dina 300. Peter, 500. Tack ska du ha. Elisabeth. 1 000 kronor och du har skrivit att du inte vill med till K-falla. Eller Nehemja har du skrivit, ser jag. Och du är med och bygger på muren. Vi är så tacksamma för det. Och likadant Sven-Erik. Du har också skrivit att det gäller inte K-falla. Du lägger det till muren. Vi är så tacksamma för era 1 000 kronor. Så fortsätt nu under kvällen och swisha eller ring till callcenter om du vill ha hjälp med att sätta in på plusgiro. För det finns en fysisk person där som är med och servar. Det
Det vi också nu ska göra är att jag kommer ytterligare en gång att ta med och lyfta in er som nu kommer att skicka under kvällens lopp. Men vi ska gå över till förbön. Och några av er har skickat in bönämnen. Nu byter jag telefon som ni ser. Ibland kan det vara ett störande moment, för en del tror att vi sitter och läser sms eller privata bitar. Men det är ju inte så. Det är ju den här tekniken, vet ni. Oavsett om vi gillar den eller inte, så är det väldigt på det här sättet som folk kommunicerar nu. Och för att ni ska kunna kommunicera direkt med oss, så är det kommentarsfältet i Facebook som ni kan skriva. Och några av er har ju gjort det. Och vi ska börja med att lyfta fram er som har skrivit in bönämnen. Och vi har också skrivit att ni får gärna fortsätta att skriva in bönämnen. Men ni får också skriva om den välsignelse som ni har känt inför den här kvällen. Eller under den här kvällen. Det har gett mig väldigt, det har varit en variation i det hela. Och det är många olika kategorier som Gerd och Dan har vänt sig till. Vi ska lyfta det. Så helt fantastiskt. Det är så tacksamt och välsignat att få vara med och sitta här och dela det här med er. Det jag också vill säga är att vi märker i kommentarsfältet här att det inte bara vi som är förebedjare. Ni skriver också att ni är med och beder för de som skriver in bönämnen. Det är så fint att ni är med som förebedjare där ute. Det är inte bara jag som älskar det. Ni ska veta vad Herren är tacksam för att ni finns där och står till hans förfogande. Så fortsätt att vara med och bed för bönämnena som har kommit in. Jag ska börja med Karina. Du vill att vi ska be för din hälsa. Och det gör vi gärna. Och vi ser också att det är flera som har problem med hälsan. Och vi vill omsluta er nu, innesluta er i förbön. Så att ni ska känna att sitter inte där ensamma hemma och lider och har det svårt. Utan vi finns där med er i tankarna och Herren är med er. Och Karina, känn att Jesus vill röra vid dig den här stunden. Och alla ni andra också lider av olika sorters verk. Ta till er det här att Herren vill röra vid er den här stunden. För att ni ska få uppleva ett helande till kroppen. Att verken försvinner. Att ni får känna att en hälsostöm går igenom hela er varelse. Det är vad Gud vill. Och det är vad vi önskar att du ska få uppleva den här kvällen. Så vi lyfter fram dig Karina och alla er andra. Herre, vi tackar dig för att du ser Karina den här stunden. Som vill ha ett vidrörande för sin hälsa. Du vet precis vad det är det handlar om, Herre. Herre, vi får lyfta fram henne på förbönens armar. Och be om ett vidrörande så att hon får känna att du är vid hennes sida. Att du har omsorg om henne. Att du innesluter henne i din famn. Herre, låt en hälsostöm gå igenom hela hennes kropp. Och vi ber också för alla de som har samma problem. Samma känsla, samma frustration över att inte kroppen fungerar som den ska. Herre, vi ber för alla de som finns där ute att de ska få ett vidrörande av dig. Tack att en hälsosöm kan gå igenom deras kroppar. Låt din helige ande vila över dem, Herre. Tack att vi får innesluta dem i din faders famn. Du gör det, Herre, och vi får lyfta fram dem till dig. Tack att du hör bön. I Jesu namn. Amen. Vi har också Ratka som vill ha ett vidrörande och Herren vet vad det är. Och vi lyfter fram det och det är som jag sa förut. Det handlar inte om att jag eller Ann-Sofie eller Gerd eller Dan måste veta detaljerna. Herren vet det. Herren vet vad det är du behöver hjälp med. Och därför lyfter vi fram dig just nu. Under tiden som vi sen får en lovsång. Kan vi be för Ratka? Ja, vi fortsätter och är i bön. Och jag har
ett bönämne som jag skulle vilja lägga fram, och det är en väldigt, väldigt nära vän till mig som heter Lars, som här i dagarna har drabbats av en stroke. Och han är inte så gammal, och det här är oerhört, oerhört tufft. Och jag skulle verkligen vilja att vi lyfter upp honom, och att Gud verkligen kommer att göra ett berörande och ett helande. Och jag vet inte om du ser just nu, Lars, men jag vill att du ska känna dig. Att Gud kommer med sin kraft och verkligen bara få beröra dig och hela dig. Så Monica, vill du bara lyfta upp Lars inför Jesus? Herre, vi lyfter fram Lars inför dig nu. Tack att du ser honom där han befinner sig. Du vet precis vad han har drabbats av, Herre. Tack att du vill omsluta honom. Låt honom få känna att han vilar i din famn. Tack Jesus att du kan lägga till rätta det som nu har blivit fel, Herre. Det han nu har gått igenom, det han drabbats av, Herre. Låt honom verkligen få känna ett vidrörande från dig. Att det lönar sig att be till dig, Herre. Att du som vet hur kroppen ska fungera, du kan låta hans kropp fungera till fullo igen som den ska göra, Herre. Mm. Tack att du vill röra vid honom. Tack att du vill läka det som nu har blivit sönder, Herre. Jag ber dig, Herre, låt honom verkligen få känna att han blir fullt frisk igen. Att det är inte förgäves som vi vänder oss till dig, utan du står fast vid ditt löftesord. Att vi får komma till dig, Herre. Vad vi än behöver hjälp med, så finns du där för att hjälpa oss, Herre. Och du gav ditt liv på korset. Du bar våra synder, men du tog också på dig våra sjukdomar. Herre, tack att du vill nu röra i Lars, att han känner, Herre, att en hälsosöm går genom hans kropp. Låt honom verkligen få känna att han kan lita fullt och fast på ditt ord. Att du är den du har sagt dig vara. Och du kan göra långt mer än vad vi kan bedja eller tänka, Herre. Tack att vi får bära fram Lars inför dig nu den här stunden. Välsigna honom, välsigna hans familj. Tack att du ger den kraft för varje dag som de behöver nu, Herre. Och låt dem verkligen få känna att de är dina barn som du har omsorg om. Tack Jesus att vi får lämna honom i dina välsignade händer. Amen. Och Gerd, vill du sjunga ut denna underbara lovsång? Herren Gud som helar. Ja, jag sitter här och läser på bönämnen som ni har skickat in. Och Maria, du skriver att du vill gärna att vi ber dig för den smärta som du, att den får vika. Be för mig att jag slipper smärtan, skriver du. Men så lägger du också till lite längre ner. Jag önskar också ett vidrörande av Herren. Och det är det som är hemligheten, att ta emot det Herren vill ge dig. Så öppna dig nu helt och hållet för honom. Och det har varit så fantastiskt med det som Lars och Gerda har gett oss under kvällen. Man har vänt sig till olika kategorier, och det är det jag har sett. Det finns de som känner att kanske har varit ifrån Herren, bara långt ifrån. Behöver få ett nytt möte med Herren. Och han är där för att möta dig. Och precis som Maria nu skriver att hon vill ha ett vidrörande, en ny beröring. Så är Herren där för att möta också dig som har det behov. Som känner att jag vill komma åt dig till Herren. Jag vill närma mig honom igen. Och det är där vi kan hämta kraft och styrka och läka och hälsedom till våra kroppar. Så vi ber för dig Maria att du ska få uppleva det här, men vi ber också för alla er andra som nu känner att ni är i den situationen som Maria har. Kanske lider av värk, kanske lider av annat som du känner är ett hinder för dig att kunna fungera som du ska göra. Men nu ber vi i Jesu namn att du ska få ett vidrörande från Herren den här stunden. Så att du verkligen känner att det här gäller också dig. Det gäller inte bara några andra, utan det gäller dig som tittar just nu. Han är där för att möta dig. Ge dig ett nytt möte med honom. Ge dig en förnyelse. Han vill vidröra dig. Han vill hela din kropp.
Han vill verkligen att du ska få känna att han är en levande verklighet. Nu lägger vi fram er allesammans inför Herren. I full tro och förvissning om att han står bakom sina löften. Amen. Amen. Ja, Herre, vi bara tackar dig för Maria, Herre. Att du ska komma här och bara lyfta av all den verk som plågar henne. Allt det som är i hennes kropp, Jesus. Du har tagit det på korset, Herre. Tack, Jesus. All smärta på dig, Jesus. Så vi ber att den här smärtan ska få gå i Jesu namn. Låt en kraft få strömma genom hela hennes kropp. Så att hon får bli fri, Herre. Jag tackar dig också för att du vill göra henne fri på alla plan, Jesus. På alla plan, Jesus. I hennes ande, i hennes själ, Herre. Hela henne, Jesus. Tack att hon ska få närma sig dig och bara få ta emot av din kärlek, Herre. På nytt få söka ditt ansikte. På nytt få komma till dig, Jesus. Åh, Jesus, tack för att du bara fyller på där det har tömts ut. Så fyller du på med ny kraft, Jesus. Tack för det i Jesu namn, för ett vidrörande. Jag ber också för alla de som tittar, som vill ha mer av dig, som vill komma till dig på nytt, Herre. Tack, Jesus. Tack, Herre, för att du är inte långt borta, Herre. Tack för att du är nära den som söker dig. Den som ropar till dig, Jesus. Så står du där och väntar med öppen famn, Jesus. Halleluja, vi bara prisar dig, Jesus, och lovar dig, Jesus. Tack, Jesus. För att du är trofast. Ja. För att du är en Gud som håller, Herre, att tro på Jesus. Du är en levande Gud, Jesus. Vi bara ära dig för det, Jesus. Och tack för att du möter var och en, Jesus. I Jesu namn. Ann, du ber för din mor att hon ska få ta emot Jesus. Hon har cancer och inte långt kvar. Så vi ska verkligen lyfta upp henne. Att hon får ta emot Jesus i sitt hjärta. Det är absolut det viktigaste. Men också att hon ska få bli fri från cancer. Vill du ta med oss i bön, Monica? Herre, tack att vi får lägga fram hans mamma här. Be du först och främst för hennes frälsning. Och tack att du gav ditt liv på Golgata för att alla skulle kunna uppleva frälsning. Genom ditt blod så blev renad från all synd. Det gäller alla människor, att alla de som tog emot dig gav du makt att bli Guds barn. Be du nu att hon ska få uppleva dig som sin personliga frälsare. Och vad vi förstår enligt vad dottern skriver nu, så har hon inte långt kvar därför att hon också har cancer. Men Herre, du kan göra ett ingripande i hennes kropp också, så att hon får ytterligare tid att leva. Men först och främst, Herre, att hon ska bli räddad för himlen. Tack att du vill tala till henne, du vill röra vid henne, du vill låta uppenbara dig för henne så att hon verkligen känner att hon är buren på förbönens armar. Och att hon nu kan få komma till dig. Ta emot dig som sin personliga frälsare. Herre, rör vid henne den här stunden. Tack, Jesus, att du vet vem hon är och var hon befinner sig. Vi ber dig, Herre, omslut henne i din kärlek. I Jesu namn. Amen. Amen. Jag ser här att det finns flera som lägger fram. Man har panikångest och man har svårt att fatta egna beslut. Det är många som har den här biten. Man inte riktigt vet hur man ska agera, hur man ska tänka, vad man ska göra. Men du ska veta att Herren finns där. Han vill vägleda dig. Om du frågar honom till råds, så vill han ge dig råd och han vill visa dig vägen du ska vandra. Och han vill lösa dig ifrån panikångesten så att du vågar gå ut bland folk. Komma ut och få social gemenskap, för det är det du behöver. Så att vi lägger fram dig, vi lyfter fram dig inför Herren den här stunden. Herre, jag ber dig att du ska se till den som nu har drabbats av detta. Panikångest eller ensamhet och inte få den sociala gemenskapen som den egentligen behöver göra för att vi får liksom ett lyft till både socialt gemenskap men också andligt lyft. Herre, vi ber dig nu att du ska
röra vid dessa. Du ska gå till dessa personer som nu har lagt fram sina önskemål, sina bönämnen inför dig. Låt dem inte göra det förgäves här, utan låt dem verkligen få känna att det lönar sig att gå fram till dig. Gå fram på förbönen, att gå på bönernas bro, för den håller. Tack att du har gett oss löften om detta, att den som beder han får. Och vi går ut i tro på dina löften, att de står fasta idag och gäller även för oss. Tack att du hör bön. Amen. Jag satt här och såg, det har legat mig väldigt, väldigt, under lång tid har legat på mitt hjärta att få lyfta fram alla er som nu tror att ni har gjort det. Det finns liksom inget mer för mig att uppleva i frälsningen. För det handlar inte bara om sjukdomar och problem, utan det handlar om också att få känna att livet med Jesus, det är värt att leva, och det går att få uppleva så mycket mer än bara just i frälsningsögonblicket. Om du bara vill ta emot det. Och vad sjöng Gerd här förut? Ut på nya vatten där du aldrig varit förut. Jag har hamnat där. Jag har väl aldrig drömt om, kunnat tänka mig i min vildaste fantasi att jag skulle kunna sitta här och tala till er. Men jag har kommit ut på ett helt nytt vatten, det har aldrig varit förut. Och det är så välsignat. Så följ med i strömmen. Ställ dig till Guds förfogande och ta emot det han vill ge dig. Du ska se vilket lyft det blir till din andliga människa. Och var glad du med att få vara med och tjäna honom. Varsågod, sjung gärna en sång till för oss. Den här andliga atmosfären, den är så fin. Och jag hoppas verkligen att du ska känna det där hemma, att det kan smitta av sig, att du kan ta emot det och uppleva det vi upplever här, att den helige ande är här. Och han är inte bara här för ro skull, utan han är här för att beröra våra hjärtan. Och jag märker att det gör han också när det gäller gåvogivandet. Ni har börjat på att skicka in gåvor nu under kvällen i fortsatt. Och jag ska säga tack till dig Elisabeth för 300. Torborg 1000 kronor. Nu försvann det för mig, jag är snart där. Lisbeth 100 kronor. Marianne 300. Tack ska ni ha för att ni är med och stöttar kanalen. För det är på det här sättet att ni är med och välsignar kanalen med era gåvor. Det är på det sättet vi kan nå ut till er och få ge vad Herren vill ge till er i välsignelse och upplevelse. Så fortsätt gärna, och hinner jag inte tacka er under resten av kvällen så läser de upp det de andra dagarna. Men jag ska försöka göra en sista uppdatering om en liten stund. Men nu ska vi gå över till ett annat tacksägelseämne. Ja, jag får lite på nätet här, och den här tekniken är ju så bra. Det är så härligt när man får respons när vi tar upp bönämnen, så att Herren vidrör människor er här hemma, och det är så underbart. Han är med oss här, han är med er där hemma och var ni befinner er. Så det är härligt med den här responsen, att Gud verkar och att han gör sitt verk, och vi bara fortsätter att be er. Att Herren fortsätter att gör under. Har vi några fler nu? Bönämne Monica. Nej, jag tror vi har försökt att rama in er lite grann, för det är väldigt många som har samma saker med smärta, och man ber om hälsa och man ber om att kunna fatta egna beslut och få vägledning av Herren. Och det ska ni veta, att han bryr sig om var och en utav er, så han vill vara vid er sida och hjälpa er. Och sen så var det en sång också som Gerd sjöng förut, ge inte upp. I vilken situation du än befinner dig, ge inte upp. Därför att det finns hjälp att få. Det finns en högre makt som vakar över dig. Och som ser precis i vilken situation du befinner dig i. Och vad du behöver hjälp med. Så grip fast vid de löften som Herren ger. Och du kommer inte att bli besviken. Visst, det kanske kan ta en tid innan du ser bönesvaret. Men det kommer. Ge inte upp. Gud ska välsigna er. Ska du vilja läsa ifrån psalm 34? Där det står, jag vill alltid prisa Herren.
ständigt ha en lovsång till honom på mina läppar. Med stolthet vill jag berätta om honom. Låt det ödmjuka höra det och glädja sig. Lova Herren med mig, låt oss tillsammans upphöja hans namn. Jag sökte Herren och han svarade mig. Han befriade mig från all min fruktan. De som ser upp till honom strålar av glädje. De behöver inte böja sina huvuden i skam. Denna arme man ropade till Herren och han hörde honom. Han räddade honom ur all hans nöd. Herrens ängel håller vakt kring dem som fruktar honom och han befriar dem. Ta till dig Guds ord och bara vet att Herren, han svarar på din bön. Nu eller när tiden är inne, det får vi lägga i Guds händer. Men vi ska alltid lyfta upp hans namn och komma till Gud med allt vad vi har på våra hjärtan. Så sök Herren och lyft upp hans namn. Det är så fantastiskt när man sitter och läser Bibeln. Och ibland så vet man inte vilket bibelord ska jag ta. För att det finns så många som talar om hur Jesus vill möta människor. Och jag tänkte på, inför några bönämnen som finns här, så tänkte jag på en situation när Jesus kom och gick. Och det var en man som ropade på honom och gav sig till känna och ville, Jesus se mig här nu, se, jag vill att du hjälper mig. Så vände sig Jesus till honom och sa, vad vill du att jag ska göra dig? Rör vid mina ögon. Han ville ha sin syn tillbaka. Du Gunnel, du skriver här att du vill ha ett vidrörande för dina ögon. Och vi ska, jag måste gå in på, så jag kommer in och kan läsa ditt bönämne här. Bed för mina ögon. Du har en ögonsjukdom. Och Jesus finns där för att röra vid dina ögon, precis som han gjorde med den här mannen. Du är inte helt blind vad jag förstår nu. Jag tror att du har en rädsla för att det här ska bli sämre. Så vi ber dig nu att Herren ska lägga sin hand på dig. Och på dina ögon. Så att du får behålla din syn. Så att det inte ska bli försämrat. Och vi ber dig att helst av allt att han läker. Så att du får din fulla syn tillbaka igen. Herre, tack att du ser Gunnel den här stunden. Du vet hennes oro om att mista synen, Herre. Du vet vad det är som har drabbat henne av den ögonsjukdom som hon har. Men vi lyfter fram henne inför dig nu. I full tro och förvissning att du är den store läkaren som har makten i din hand. Herre, rör vid Gunnels ögon den här stunden. Smörj hennes ögon så att hon kan se klart igen, Herre. Tack Jesus att du rör vid henne den här stunden. Och Herre, jag beder, låt henne inte bli besviken. Låt henne verkligen få uppleva att du står fast vid dina löften. Det är inte för att jag beder eller för att någon annan av oss beder, utan det är att vi vet här att du har makten i din hand. Det är du som kan göra det. Vi får bara vara med och lyfta fram Gunnel inför dig, Herre. Tack och dör omsorg om henne. I Jesu namn. Så ber du för alla de bönämnen som också Kristoffer lägger fram här. Det är många. Flera bönämnen som har lagt fram. Om en man som har alkoholproblem. Och några som har problem i sitt äktenskap. Och hur deras son också har fått en svår trauma. Det är så mycket nöd. Så mycket som vi drabbas av. Och som vi inte kan styra över. Och vi vet att vi inte kan gå bekymmersfria genom livet. Men vi kan lyfta fram det till Herren för att få lättnad, befrielse och hjälp. Vi hörde här hur Dan upplevde att han
kan få vila tryggt i dina händer. Att när sjukdomar kommer på så finns du där. Och sen tidigare har jag berättat vilken trygghet jag hade när jag gick igenom min cancersjukdom. Att då var det bara två bitar som jag kunde göra. Jag orkar inte be. Men jag lutar mig mot det bibelordet där det står. Så kommer också anden, vår svaghet, till hjälp. För vad vi rättligen behöver, det vet vi inte. Men anden själv manar gott för oss. Och det beder vi nu. Att den helige ande ska mana gott för dig där ute. Som känner att du inte har kraften att be själv. Och den andra biten var den sångstrofen som finns. Räck ut din hand och rör vid Jesus i tro. Och mellan dig och allmaktens Gud, det byggs en bro. Birgitta Edson sjöng den förr i tiden. Och den kom direkt till mig. Och då kände jag, bönebron, den finns där. Vägen mellan mig och Gud, den fanns där. Det fanns en bro som länkade oss samman. Och så kom den helige ande, min svaghet, till hjälp. Det gör han till dig också, där ute. Ta emot den hälsningen ikväll. När sjukdomar kommer, när vi går igenom prövningar på olika sätt, så håll fast vid Jesus. Han är trofast. Även om det ibland inte känns så bra, eller det känns på olika sätt, så att välja Jesus alltid. Det bär, det håller. Han är med alla dagar. Inte vissa dagar, utan alla dagar till livets slut. Han har lovat det. Vi får stå på hans löften. Och det är underbart, för de håller. Det finns mycket här i världen som lovas hit och dit. Men Jesus, det är enda vägen. Det är det som håller. Så jag vill verkligen uppmuntra dig att stå fast vid det beslut du en gång har tagit. Om det var länge sedan du tog emot Jesus eller om det varit nyss. Så håll fast vid Jesus. Verkligen. Har du något bibelord? Jag sitter här och läser i Bibeln. Och så tänker jag. Ja, men lyft in det här. Johannes 14, vers 13. Och vad ni än ber om i mitt namn, så ska jag göra det. För att Fadern ska bli förhärligad i Sonen. Om ni ber om något i mitt namn, så ska jag göra det. Och jag ska inte lämna er faderlösa. Nej, jag ska komma till er. Och i fortsättningen står det. Och detta har jag talat till er medan jag ännu är kvar hos er. Det är Jesus som säger det till sina lärjungar. Men hjälparen, den helige ande, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna om allt vad jag har sagt till er. Frid lämnar jag efter mig åt er. Min frid ger jag er. Inte ger jag er en sån frid som världen ger. Låt inte era hjärtan oroas och var inte modlösa. Alltså, låt inte era hjärtan oroas, var inte modlösa. Det är hälsningen som Herren vill ge er allesammans just nu. Och det här med att möta Jesus som ung eller som gammal. Det finns ingen ålder, och jag blev så glad när Dan här berättade. Han har varit uppväxt i kristet hem och varit med Jesus i livet. Men när han var 55 år så hände något speciellt. Det kom liksom, det var något nytt som hände i hans liv. Och Dan, får jag fråga, var det, hur du upplevde det då? Det var så enkelt så att jag tog en rad beslut. Ja. Jag bestämde något som jag aldrig gjort förut hela mitt liv. Jag köpte 3 böcker, Nya testamentet. Och så utmanade jag Gud och sa, vem ska jag ge dem här till? Det får du fixa. Mm. Och det var faktiskt, det hela Bibeln fick rörläggare Lasse på jobbet som jag jobbar med. Ja. En dag så såg han och jag där i ett badrum och skulle, så berättade han, Danne, jag ber till Gud. Ja. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle säga. Jag bara stod och grät och tårar. Han fick en Bibel.
Sen var hon i växel. Hon fick en bibel för hennes dotter. Hon hade någon cancer. Och de satte in någonting blodgrej och något med hennes... Vad heter det? Ja. Ja. Satte in, plantera in i benmärgen. Mm. Och hon var bra och lever idag, vad jag vet. Mm. Och sen var det en tredje dag, en tjej, en kör. Och det var jättekonstigt för jag fick lämna det med min chef. Det bara sätta igång en massa saker. Ja. När man utmanar Gud. Och sen sökte jag Gud och så började jag få... Jag bara be för en kvinna i lägenhet. Ja, du ska inte gå härifrån utan att be för henne. Det bara satte igång en massa saker bara för att jag ville det. Mm. Och sen fick jag då åkte på en konferens och fick en sån här riktigt gudsmöte. Mm. Sen har inte mitt liv varit så likt efter detta, men det har varit så väldigt bra kan jag säga. Mm. Mm. Så fantastiskt. Det är så härligt att höra hur Gud möter oss var vi än befinner oss i livet. Och det är jättehärligt, Dan. Tack för att du delar. Och det är verkligen så. Det har inget med åldern att göra. Gud, han verkligen griper in när vi vill. Och när vi väljer honom först av allt. När vi ger honom hela vårt hjärta. Allt till Jesus. Och det du talar om, det är så fantastiskt tycker jag. För att jag har burit med mig ett uttryck och jag har använt det ganska ofta nu för tiden. För jag känner liksom att jag blir så medveten om att Gud situationsanpassar. Mm. Han vet precis i vilka faser vi befinner oss i livet. Och då finns han där. Mm. Och han vet, nu kan jag använda Dante på det här sättet. Mm. Nu kan jag använda hjälp på det här sättet. Det här står Ann-Sofie i just nu. Mm. Och då är det hon behöver. Mm. Och Monica, henne tar jag hand om och för på den vägen som jag vill. Ja. Så göra med dig också. Ställ dig till Guds förfogande. Du kommer få uppleva att livet blir så mycket rikare. Det blir roligt. Jag måste bara snabbt få berätta. Jag jobbade som evangelist i Ulricehamn i min ungdom. Och så kommer en kille där som han hade blivit frälst. Och så möter jag honom på stan. Och så kommer han så, men Monica, sa han, om jag hade vetat att det skulle vara så här roligt att vara frälst, då skulle jag blivit det för länge sedan. Det är att få tag på frälsningen på rätt sätt. Mm. Och se vad frälsningen kan förändra och vilken glädje du kan ha i att leva ett liv tillsammans med Jesus. Mm. Han för dig ut på vidder och marker som du aldrig har varit förut. Mm. Och det är så intressant och spännande. Så ställ dig till Guds förfogande oavsett vilken ålder du är och var du än befinner dig. Gud kan använda dig. Se till att du har din sak klar med Gud. Han är där för att möta dig. Tack Jesus. Alltså, det går nästan inte i ord beskriva vad fantastiskt man upplever Guds närhet den här söndagen. Det är tagligt. Och vi är så tacksamma att vi fått tillbringa den här kvällen tillsammans med dig. Mm. Men först och främst tillsammans med Jesus, den helige Ande. Vi har känt att det har varit en röd tråd i hela alltet, i hela programmet. Och jag hoppas att du har fått en beröring, du som har längtat efter det. Att du verkligen fått känna att Gud har funnits där hos dig. Mm. Oavsett om du är tillsammans med några eller om du sitter i din ensamhet. Mm. För han är mån om dig. Att du ska få känna att han bryr sig om dig. Mm. Och vi vill säga stort tack till er, Gerd och Dan, för att ni gjorde oss den äran att komma till oss och berika oss med era gåvor. Mm. Ett stort tack för det ni har förmedlat idag. Mm. Tack Ann-Sofie, min underbara kollega. Tack Monica. Ja. Ruben, Trinity och Marie. Tack för ert stöd där ute i teknikrummet. Det är inte så lätt att följa oss alla som ska röra sig så här. Men ni är proffs på detta, så tusen tack för vad ni gör. Och tack till alla er där ute som finns med som förebedjare. Vi vet att vi inte sitter ensamma i detta, utan ni finns där med och lyfter fram era vänner. Så att under tiden nu, vi avslutar det här, säger stort tack till alla. Guds välsignelse, så fortsätter ni att spela.